Val av gästeskunken, alltså Dennis Pop. Vi måste snacka lite mer om hur det går till att producera en artist. Vilken ska vi ta? Det senaste, vad håller du på med nu? Jag håller på med E-Type idag. E-Type håller du på med? Ja. Hur går, då, hur går det till när ni jobbar fram en ny låt? Kommer han till dig och säger, nu har jag en ny låt här. Hur ska den låta? Han kommer med en låt som han har gjort i sin studio som är i stort sett klar. Ja. Sen så tar jag reda på vad som är bra. Det här är bra, det sätter vi där. Det här är dåligt, det tar vi bort. Och, och vad säger han när du säger att det är dåligt? Det tar vi bort, vad säger du då? Nej, det tar de. Det tar alla människor som håller på med musik. Okay. De flesta i alla fall. Men annars skulle de inte gå till dig? Nej. Nej, för då vet de att de får veta ett och annat. Ja, ja. Faktiskt. Ja, ja. Men det handlar mest om att liksom fixa till det i datorn så att säga, att lägga bitarna på plats. Ja, du säger inte det. Till E-Type att nej, gå hem och gör om. Jo. Gör ja, nej, jag kan säga till honom, gå hem, gör si och så istället. Och sen så kom tillbaka, då har vi en demo, så jobbar vi från den och så säger vi, ja, där är det, där är refrängen, inte det där. Lägger vi den där, si och så placerar man ut allt, sen så kör man ut ljudet så att allting, det är rätt balans på skivan så att säga. Mm. Mm. Just nu snackar vi ju bara svenska artister. Vi pratar Ace of Base, vi pratar Dr. Alban, Dajin, E-Type. Eftersom du är så framgångsrik som du är, så måste du få flera anbud utomlands ifrån. Ja, men jag har faktiskt inte gjort något än. Jag provade med Ofra Hasa som var med här i Paid in Full. Men det är svårt helt enkelt. Det är lite annorlunda. Vi kom inte överens speciellt bra. Du och Ofra. Ja, just det. Ja. Okej. Ja. Vad ska vi säga om åren 87-88? 87 var alltså Mars, Pump Up the Volume. 88, ja, Eric B and Rakim. Jo, vi ska säga så här. Ja. Att det är bara allt det här i dansmusik. Och samplen började användas väldigt flitigt inom dansmusik. Och då kom låtar som Nana 19 och Bomb the Bass, Beat This, och det var man satte ihop flera olika låtar. Man snodde alltså från kors och tvärs från kända låtar, och så satte man ihop allting med något trumbeat under som också var en loop, som också kommer från en sampler. Så kallar man det här en låt. Och vad som hände 88 var att de rapkillarna, de hakade ju på den här trenden och började rappa under en collage-låt så att säga. Så det var Paid in Full. Okej, okay. Ja, just det. Ja, just. Och sen blev det 89, och då kom det någonting som heter House. Just det, då kom Housen tillbaka tillbaks till upptempo. Det hade varit segt ett tag, nämligen med hiphop, LL Cool J och Beastie Boys och vad de hette. Då kom tempo tillbaka, och det var House, och det var trummaskiner igen, men det gick undan. Mm-hmm. Och de sjöng. De sjöng, och de sjöng bra. Det kunde låta så här, Inner City. Vad säger du om dem? Bra, de är nu borta nästan. Synd, ja, det är de nästan, ja. Good life. Ja, precis. Från 89, Good Life, Inner City. Let me take you to a place I know you wanna go. It's a good... Vi lyssnar på Aquarium och vi befinner oss i en framräkning som man vill säga. Vi startade 84 och har nu hunnit fram till 89 på vår väg mot 94. Det var Inner City, Good Life, och kvällens gästiskjockey, han heter Dennis Pop. Och ska få, precis som alla gäster, gästdiskjockeys i programmet, en del frågor. Det är snabba kortfrågor som vi är väldigt nyfikna på att höra vad du kommer att svara på. Mm-hmm. 10 frågor, korta, snabba, enkla sådana. Fråga nummer 1. Den första plattan du köpte? Papa Joe med Sweet, tror jag. Mm. Favoritprogram i tv? Jag vet faktiskt. Jag tittar inte så mycket på tv. Fångarna på fortet tycker jag är ganska kul. Vad är det första du tänker på när du ser dig själv i spegeln? Trött. Vad läser du helst? Serier. Favoritsport? Tennis. Favoritbil? Mersa. Vad är det första du skulle göra om du vann en miljon? Jag vet inte. Det är ingen aning om det. Vem städar hemma hos dig? Jag. Vad är det första du gör om någon spiller öl över dig på krogen? Jag skrattar antagligen. Om du leder en fredagkväll, vad gör du helst då? Gå på Aquarium.
Ja. Du lyssnar på Aquarium, kvällens gästiskock i Dennis Pop, som tar oss fram genom åren, de 10 senaste. Rosella 91, och då har du KLF dessförinnan What Time Is Love 90, och Snap också, Rhythm Is A Dancer 92. Början av 90-talet, det hände någonting med musiken. Mm. Eller gjorde det, eller vad hände? Ja, eller gjorde det. Det gjorde det, ja. Det blev, tempot gick upp, det blev mycket starkare dansbeat under, mm, under sången. Det blev mycket, mycket mer monoton musik. Men också väldigt bra sång, kan man väl säga. Ja, alltid de här starka kvinnorösterna liksom, ja, här, som man föreställer sig, svarta kvinnorna som står och ylar och wailar. Mm. Och... stämmer, som Black Box och allt det här som samplades. Men det skreks väldigt mycket. Det gjorde det. Ja, men på ett bra sätt tycker jag i och för sig. Ja, det är bra. Det bra skrik. Det var rave. Raven kom. Det var otroligt mycket energi i musiken och väldigt mycket instrumentalt. Det var... man dansade inte längre till låtarna som man brukar göra. Man brukar dansa till låtarna, utan man dansade till trummorna. Man dansade mer till rytmen än till vad de sjunger. Och hur mycket dansar man till mixarna? Med övergångarna mellan låtarna. Till exempel, eller de speciella mixarna. Hur mycket tänkte du på det på den tiden då du var diskjockey? Ja, men just på de här åren, då var mixarna otroligt viktiga. Då skulle allting gå, det skulle följa så här, så att man byggde upp en stämning på dansgolvet. Så till slut kom då den stora hitten. Bam. Om en stund så ska vi fram då till nutid. Förra årets mest typiska låt, årets mest typiska låt. Dennis Pop sitter kvar. Vi gästas dessutom av Euphonic och Meja med Legacy om en liten stund. Den är här. Den ultimata sommarplattan. Real to real, I like to move it. Vi är framme vid nutid 94. Alltså valt av Dennis Pop då, gästiskock ikväll. Vi är tillbaka efter Euphonic framträdande här. Ja, och Euphonic, på grund av att de kom i denna timma så hoppade vi över låten från 93. Det vill säga Red Hot Chili Peppers, Give It Away, som då var tidstypisk för grunchen, kan jag tänka mig. Just det. Vad tyder det här på? Real to real, I like to move it. Vad säger det oss? 94, det här, vad är det som är typiskt med det här för året? Det här säger att... återigen att det är dansmusik som säljer. Det är dansmusik som är nutidens popmusik. Och att det har blivit lite hårdare. Det är inte så snällt. Inga slingor längre. Det är inte som efter Snap, du vet, den här eurovågen som kom. Utan det är inte rap längre, det är ragga. Och det är väldigt mycket attityd. Det här är en låt som även Dr. Alban valde att spela när han var gästisk. Ja, du ser, den är bra. Vem påverkar vem? Är det Alban som påverkar dig eller du honom? Vi påverkar nog varandra, skulle jag säga. Ja. Hörru du, nu har du varit en snäll och lydig pojk och spelat kommersiell musik. Ja. Nu ska du givetvis få avsluta med en egen favorit som då dunkar på utav bara den. Ja. Vill du säga tack och adjö själv och introducera följande låt? Ja, det kan jag göra. Jag säger tack och adjö för mig. Jag heter Dennis Pop. Nästa låt heter Pick It Up med Herbie. Så heter låten I Pick It Up med Herbie, vald då av kvällens gästiskocke Dennis Pop. En av hans alldeles egna favoriter, också en låt som han tippar kommer att toppa listorna. Om inte under 94, så i alla fall musik som liknar den under 95. Hörrni, för två veckor sedan så hade vi dem hos oss, men det regnade nog fruktansvärt mycket då. Det var den 3 juni. Vi sände borta från andra änden av Kungsträdgården. Nu är de här, nu är vi inne och nu är det fint väder dessutom. Jag tycker vi ger dem en stor applåd. Och det är Meja tillsammans med Legacy. Meja i Aquarium, välkommen.